Idag kommer vi köra ett bilcrashtest, detonera explosioner i byggnader och kolla hela vägen till slutet för att se vad som händer när en brandbil kolliderar med ett tåg. Så där startar man en video. Vi börjar lite mindre och hör det här borta vid slottet. Idag är vi alltså inne i Destruction Physics här på Roblox. Och vi har alltså en rocket launcher och en tidsbomb. Och med de här kan vi spränga upp i princip vad vi än vill. Okej, checka in det här. Om vi släpper en bomb där. Och sen, oh. Nej. Tagning 2. Ifall vi släpper en bomb där och så klättrar vi upp till toppen. Nu ska vi se, kolla in det här. Boom! Alltså, oj, nu fastnar jag typ här. Explosionerna i det här spelet. Alltså, kolla in dem. De är så mycket bättre än vad det brukar vara. För de har till och med så här små bitar som flyger iväg. Som blir så här röktrails. Du ser det? Det där. Det blir som en röktrail i luften. Vi drar vidare. Det där var liksom slottet. Här borta så har vi ett litet hus. Ah, det är pizzapart här inne. Okej, men jag tycker inte om pepperoni pizza. Så vi gör så här istället. Boom! Snacka om att den här videon kommer blowa upp liksom. Det känns som en danskare ganska mycket. Det här är bara liksom, oj, vi behövde inte ens explosioner här. Det var lite träskjul det där. Life Mayor, creator of the game. Ja. Så det här ska man nog inte göra mot skaparen av spelet. Men det gjorde jag. Smaka på den här oljetorn. Och så en liten tid då från Dudo. Vänta lite, det var ett vattentorn. Nej, förlåt, då ska vi bygga upp det igen, så. Här inne har vi Rampage Car. Det är alltså en bil med en destruktiv liksom ramp där fram. Och vi ska ta den här och köra bort den mot ett helt hus. Kolla in det här. Det här huset ska vi krossa och förstöra totalt. Med den här uppgraderade bilen som ser typ halvrostig och förstörd ut. Vi tar och sätter igång! Den där gjorde absolut ingenting. Vad är det med den här bilen? Det kostar så Robux och den suger. Alltså det här fungerar inte. Hej då bilen! Det vi behöver, det är bättre vapen. Så vi ska ta och hämta en extrem bazooka. Det här är en vanlig bazooka. Och jag menar, den fungerar bra. Den springer lite, ja, den springer ingenting överhuvudtaget. Men det här är en stylish bazooka. Och wow. Och det är precis genom väggarna. Kolla, blåser så stort att det välter över vattentornet till och med. Vänta lite. Vi måste se här inne. Tog vi precis sönder insidan en massa? Kolla här! Här har det gått sönder lite grann. Alright, det var inte alls så som jag tänkte. Men om vi provar inomhus då. Boom! Det här huset har det är väldigt stabilt. Ska vi prova med en bomb istället? Inte ens bazookan klarade liksom av det här. Men... nu körde jag ner precis. Men en bomb borde ju göra någon skada. Vänta lite. Wow! Okej, bomben fungerar definitivt. Vi måste prova igen. Om vi släpper en bomb rakt där. Kolla in det här kommer typ rasa halva byggnaden. Nu rasar det. Okej, japp. Det är väldigt välbyggt där för att bitarna håller ihop ändå oavsett explosionen. Okej, vänta. Vi måste släppa in en bomb rakt här inne. Där. Okej, där kommer det sitta riktigt fint. Kolla nu. Oj. Jag vill typ spränga bort botten så att hela byggnaden kollapsar liksom ovanifrån ner. Wow. Okej, jag vet ni vad? Byggnaden vinner, jag kan inte förstöra den här. Alltså den står fortfarande. Det borde vara fysiskt omöjligt för det här att stå kvar. För att hela botten är bokstavligt talat bortsprängd. Men den klarar sig på något sätt. Kom igen nu då, kom igen nu. Nej, det gör verkligen ingenting. Den är så välkonstruerad. Vi tar i alla fall och traskar vidare bort hit till Crash Lab. Och här inne har vi flera tester att genomföra på olika sätt och vis. Och här inne har vi helt enkelt massa testdockor som vi ska köra på med en bil. Men de ligger ner. Vänta lite. Hörrni, ni får ställa er upp. Här vi ser på lite veckaklockor åt dem så kanske de liksom vaknar till lite grann. Sådär, det var bättre. Okej, de vägrar stå upp tydligen. Jag vet inte varför, men ja, vi provar på. Ja. Ja, det där är lite så här antiklimatiskt. Det är min bil som mer skadar liksom dockorna typ. Då har vi test nummer 2. Wall Collision Hall. Och här ska vi alltså testa att åka in i en vägg. Ska vi själva göra det med oss eller? Jag antar det. Okej. Okej. Så, nu åker den. Nej, okej. Den stannar typ i mitten, jag vet inte varför. Så vi får gå fram lite, så, okej. Nu.
Ey, så där ska det se ut. Och vet du vad som skulle se ännu bättre ut? Det är ifall du gick ner under videon och klickar på like-knappen så att den fylldes i. Test nummer 3 är alltså shooting range. Och här inne ska vi helt enkelt skjuta båda tavlor med bazooka. Please be careful with your rocket launcher. Ja, jag ska läsa det innan jag liksom sköt. Så jag tar bokstavligt talat håret och armen. Kom igen, nu kan jag bara gå in här och välta omkull de här. Ja, så, kolla. Boom. Nu träffar jag varenda target här. Så ska det se ut. Okej, vidare till nästa del. Vi befinner oss nu mitt ute här i öknen och vi har en taxi som ni ser. Och vi ska prova på vad som händer ifall ett tåg kör på taxin i full fart. Då så, tåget, varsågod. Det är bara att köra framåt. Jag står och inväntar här, ska vi se. Jag tror att det är tåget vi ser där borta. Och så har vi också brandbilen där. Yes, nu kommer den. Nu kommer den. Låt oss se. Kommer min taxi klara sig? Jo, den klarar sig absolut inte. Ursäkta mig, skulle... Vänta, va? Oh, de bara lämnar brandbilen här. Tack så mycket. Kan inte pytteliten brandbil stoppa ett tåg? Låt oss ta reda på det. 3, 2, 1, boom! Wow! Jag måste säga, jag känner att vi fick tåget att wobbla lite grann, men annars så gjorde vi typ ingenting. Ja, oh, det är en trevlig vanlig dag här i Destruction City. Absolut inte så att det sprängs överallt. Men gud, det är ja. Jag undrar om vi kan ta oss upp på kranen och sen typ smälla bort underdelen så att den rasar när vi står där ovanpå. Förstår ni vad jag tänker? Vi ska se om vi kan prova på. Och samtidigt kan vi ge oss själv 5 stjärnor genom att springa upp polisbilarna. Det ser typiskt att någon redan har varit här och fått hela grejen att typ luta lite. All right, vi tar bara klättringen upp då. Ja, oh, vänta lite, du ser det. Hela grejen lutar redan. Jag tänkte inte att vi gör det här enklare eller svårare, men ifall vi nu tar och släpper en liten bomb. Okej, okay. Kom igen nu bomben! Vänta! Det gick! Okej! Okay. Ja, så där kan man alltså göra ifall man vill ta och välta en kran helt enkelt. Yay, we at the derby baby! Så det här är alltså Destruction Derby. Men det ser väldigt tomt ut, det är typ bara jag här. Kan jag köra sönder väggen och sånt, eller? Ja. Varken en rocket launcher, en bomb eller en bil kunde krossa den här byggnaden. Men vad händer ifall jag tar till med en hammare? Ser ni? Hela byggnaden skakar. Jag tror att det här fungerar. Ser du att liksom allt rasar när jag går? Så jag tror att det här är ett tecken på att min plan äntligen kommer falla på plats. Jag måste bara se till så att allt här inne blir löst och sitter löst och blir bra så där. Kolla nu. Wow, nu händer det. Nu händer det. Nu tror jag att det börjar rasa samman här. Okej, en smäll direkt. Sådär. Vi har lyckats ha det, vi har vält den här byggnaden. Tack för att ni tittade!